do it faster, please. Iceland, Lisland! Congratulations! See you in the final. Now it's my turn. Yeah, and you will pick up the envelope. This too. Do it, sweetheart. Vi hoppas att det är Island nu då. Publiken jublar Island. Jag hoppas Island. Ja, vad roligt! Det var Island som gick till final! Det var väl värt. Åh, vad roligt. Väl värt. Johanna, och där ser ni också Fredrik som sjöng förra året för Island och kom till final också. It's very peaceful and safe. Men vilket start! Ja, herregud, där har vi våra 10 stycken. Första Island kanske? Det var Island, va? Ja, om vi ska följa trenden på upptempo så. Nu är fansen glada här i arenan när Hera Björk höll hela vägen med sin je ne sais quoi och har gått till final. Ja. Det är bra. Var det väntat så här, Edvard? Det. Finalist. Number 10. Det sista bidraget som går till final är Iceland. Sonny's Friends från Island. Låtskrivaren Sonny Brink avled väldigt sorgligt innan den isländska tävlingen. De här killarna är hans musikervänner som klev in och bildade ett band och sjöng låten i hans minne. Och nu har de gått till final. Stort grattis till Island. Finalist number 3. Still waiting. Russia, Ireland, Iceland, Greece. Which song would you like to hear again? So different. But the third country will be Iceland. Iceland. Qualified for the last 4 years have got through to the final. Greta Salom and Jonsi, we never forget. We are waiting for you on the stage. Lovely song, actually. Beautiful performance tonight. Not surprised they're through. One of the favourites. And the sixth finalist tonight is Iceland. Iceland. And last finalist is Iceland! Lifelong! Our eighth finalist for tonight is Iceland! So happy. They're very excited.